Tjenare och välkommen till Superflat Parkour. Det är ett påhittat spelläge av mig, Ivar och Joel. Joel är här inne. Hej Joel. Och det går ut på att man bygger först en massa parkourbanor och sen så lägger man priser i kistorna så man klarar dem för kommentarer. Och så bygger man upp ett hus av det man får. Ja, och sen så kan man bara bygga fler banor. Och det är ungefär det som vi ska hålla på med idag. Jag tänkte köra de 2 första banorna några gånger. Lätt och medium. Om vi hinner med det så kan jag köra alla. Vi har bara 4 för närvarande. 2 där, en svåraste. Vi börjar med lätt. Hur fel kan det bli? Okej, vi vill ha spåns först fortfarande i ditt hus. Just det, det är så det är. Okej, nu ska vi. Kan du bara ta sönder din sänk av våningen så att spånställen. Det var ju lite fel att jag dog på första försöket där, men jag får försöka igen då. Ja. Det är inte Så har vi första då. Får man det där. Sen så kan man hoppa ner den här små vattenpoolen. Plus. Det är utgången. Ja, det är utgången. Det var det. Ska vi bara se att jag ska bygga en kurs. Jag kan bygga en kurs här. Nej, jag har inte. Jag behöver en kista. Och det är en kista över igen. så har vi ett trä. Ja, jag skulle ha 8 trä. Och vi har Det betyder en vänta här det umgås med genkunder. Och din fulla villa. Tack. Så mycket. Och då ska vi bara göra en kista då. Det här är lite basics. En kista. Lägger vi in det där. Sen så klättrar vi upp igen. Och så kör vi medium. Det är den där ett sten som vi ser. Den där av sten. Där med lite glas på. Den. Vi måste se om hon får. Det här är ganska svårt. Som ni ser här så har jag lagt is under havslabb så det glider man fortfarande på. Där är det lite för ganska smäll. Då glider man såklart inte. Ja, här är en is under också. Ja, klar på första försöket. Vi bor när man vill trada. Så det är ganska bra. Oj, jag råkar spana min bibel här. Vad är det? 303. Ska jag kolla vilken är? PDS. Spam. Vart är det? Där är 120. Nej, det var ju 20. Var det verkligen 383? 383. 383, 120. Men det gör väl så här då. Varför kan jag inte koncentrera mig mer sånt här? Ett b-boy. Och du var kvar. Så. Jag har en säng och en ugn. Sen.
det är läge för det. Kör vi spår. Svår kommer dra ett riktigt långt tag att klara för den är skitsvår. Men det är ganska värt det man får. Jag ser den gjord av staket så den är inte lurig. Staketet här skulle jag kvar i alla fall. Jag kan inte visste det, men jag hoppas att alla visste det. Wow! Jag landade nyss på mitt hus när jag följde. Varför köper jag? Riktigt värt det som ni ser. Det är säkert det man behöver i förspelandet. Så ja. Planterar saken där. Kanske den där kvinnan. Och början lägger också där för en korrekt material. Sen så kör vi inte särskilt extremt. Nu får jag ett. Jag ska inte fylla en skräckskilt och orka. Så, ja. Den är inte särskilt svår, men jag har verkligen varit den. Nu ser det dörrar överallt. Och så följer jag. Egentligen, jag vill inte flytta på den här också. Jag gör som jag kör i USA. Vad är det? Okej. Det gick ju inte så bra. Så. Nu har man så fram. Ska vi bara hoppa ner. Vi ska vi lägga in i kistan. Och så har vi de 4 första banorna klara. Det var allt för just nu. Så är det.